Hej och god jul och välkomna till Böcker och Bärs. Det är ju julafton när det här klippet släpps i alla fall. Jag tvivlar på att det är speciellt många som kommer att hinna se detta under den här dagen. Men kanske någon gång under julhelgen, vem vet. Dagen till ära så ska jag göra en julboktag som heter Cozy Christmas Booktag som jag hittade hos Melsa Geek. Jag länkar hennes video i beskrivningen. Men innan vi kastar oss in där så ska vi givetvis testa veckans öl, som också är en julöl. Den heter Praline Christmas och är en Imperial Stout på 12% med choklad och rostade hasselnötter ifrån bryggeriet Mad Laddery. Den kostar 60 spänn på systemet och nu testar vi den. Ja, mörkt brun färg. Ljusbrunt på väg till brunt skum skulle jag säga. Ser ganska oljig ut. Inte jättetjock i konsistensen. Men ändå ser ut att ha bra kropp. Vilket man ju förväntar sig när det är 12%. Nu doftar vi. Det är så mycket liksom Nutella vibes på den här. Det är choklad, det är väldigt nötigt och känns verkligen som att äta liksom chokladpraliner. Det här tror jag kommer bli kanon. Jag hoppas bara att det inte är för sött utan att det finns en liksom rostighet och en grund som är lite stabil. Men dags att smaka. Hade önskat mer av den varan. Så att det blev liksom en motsättning. Men den är ganska torr. Vilket är väldigt gött. För det finns den här sötman som ligger kvar länge. Men också liksom torrheten som på något sätt bromsar upp det. Och liksom konsistensen är tjock. Men inte liksom trögflytande. Den tycker jag är perfekt. Det är fylliga smaker. Otroligt god. Hade önskat lite liksom rostade toner, lite mer bitterhet för att det skulle bli liksom kanon. Men det här är riktigt gott att antingen ersätta pralinerna med eller liksom ackompanjera dem. Men då kommer det bli väldigt sött. Men man ska väl matcha sött med sött, har jag hört. Skitsamma, 4 av 5, det ska den ha. Fråga nummer ett är, vilken är den vackraste bok som du äger? Och jag ska säga så här, att det är inte så att jag är en sån som samlar på mig massa liksom snygga omslag. Jag går ibland på omslag, men det är liksom inte min nisch kanske. Men ett omslag som jag tycker så mycket om är Rich Boy av Caroline Ringskog för Adanoli. Och det är ju väldigt, väldigt dumt att jag har valt den här boken för er skull. För att det är väldigt svårt att se. Dels så blänker den. Men också så är den ju som att den liksom, att det är som sytråd här på. Så att den liksom, den låter lite. Jag älskar den här liksom så här vävda känslan. Otroligt bra innehåll också. Så att utsidan matchar insidan väldigt bra. Fråga nummer två är om jag är liksom villig att betala mer för den finaste utgåvan av en bok. Och här är det ju blankt nej. Dels så är jag inte ute efter att ha liksom köpa fina utgåvor. Alltså jag har inget emot det. Och så jag väljer mellan två så kommer jag liksom såklart välja den som är snyggast. Men jag vill inte betala mer pengar alls. Jag tror kanske att det beror på att jag liksom inte har så pass mycket pengar så att jag känner att jag har råd att liksom lägga en extra peng på att den ska vara fin. Jag tror även om jag skulle vara liksom rik så kanske jag inte skulle liksom göra det. Även om jag gillar tanken på att ha så där vackra utgåvor av klassiker till exempel. Så om jag känner mig själv så kommer det, oavsett hur rik eller inte rik jag är, ske. Nu går vi vidare till nästa fråga och då ska ni få se en julig bokhög. Kanske bara för att ge härlig stämning. Vad vet jag? Här har vi den i alla fall. Järnspikar. Det är ju blandat innehåll får man ändå säga. Det är liksom makten av
Naomi Alderman som jag inte har läst. Det röda fältet av Mojan. Snark på den. Torsdagsmordklubben av Richard Osman som är, ja, men en habil mysdeckare. Sen den här som är under Torsdagsmordklubben är någon slags alternativ kulturutredning som är det i min frus bok. Så den har jag inte läst, men jag tror att den ska vara ganska bra. Sen har vi Händelsehorisonten av Balsam Karam som är hennes debut. Jag tyckte var udda men väldigt intressant. Sen har vi Anne Franks dagbok som grafisk roman. Och slutligen Underdog av Torbjörn Flykt som jag heller inte har läst. Men visst ger den här högen ändå en härlig julkänsla. Nu går vi vidare. Fråga nummer 4. Vilken bok gör dig varm och mysig? Och här så har jag specifikt valt Kalla vita vinternätter av Kristoffer Holst. Som ju är del 3 i serien om Silla Storm. Mysdeckarserien. Just den här utspelar sig i Åre. Det är vinter, det är massa snö. Det är otroligt god mat. Goda viner. Det är kanon. Det är en bok som jag bara vill krypa upp med. Eller liksom ha på i bakgrunden när man typ julbakar. Alltså, den serien lyckas alltid att få mig liksom på så här mysigt och otroligt bra humör. Nu har vi nått halvvägs, vilket betyder att det är dags att testa veckans öl igen. Det finns en liten spritighet. Jag vet inte om den har legat på fat. Jag tror inte det. Men den är lite syrlig och lite stickig i eftersmaken. Det kanske inte är favoriten här, men alltså jag älskar ju liksom nötiga desserter och nötig choklad. Och här har vi ju det i flytande form. Så för mig så är den här kanon, men jag tror man ska gilla den grejen för att det här ska vara något för en. Eftersom det är så otroligt liksom, mycket av den varan och ganska lite av en så här klassisk stout. Men det är gott, det är fortfarande 4 av 5. Fråga nummer 5. Vilken är den längsta bok du har läst? Och jag tror, ta mig tusen, att det är Harry Potter och Fenixorden som är på 1001 sidor. I den här utgåvan i alla fall, som är otroligt väl läst. Det här är min favorit av Harry Potter-böckerna dessutom. Den krossade mitt hjärta på många plan. Det var därmed noll problem att ta sig igenom de här 1000 sidorna. Jag är väldigt dålig på att läsa tjocka böcker. Alltså jag har läst hyfsat många som är sådär 600-700, men väldigt få som ligger där runt 1000 och skvalpar. Så den är det. Fråga nummer 6. Vilken är den fulaste bok som du äger? Och det är inte en bok jag äger, utan det är en bok jag har lånat, vilket ju låter vidrigt emot personen som jag har lånat den av. Det är Daniel som producerar podcasten som jag är med i. Och vi har ju läst Flugornas herre av William Golding, klassiker. Jag tror, alltså nu blir jag väldigt förvirrad här, men jag tror inte att jag har hunnit prata om den på kanalen för att jag läste den i december. Jag tror det i alla fall. Så mer om vad jag tyckte om den om ett par veckor. Men omslaget tror jag vi alla kan enas om är fruktansvärt. Alltså jag förstår ju idén att det liksom ska vara som att det är ett barn som har målat det här. Det är ju anstötande att titta på nästan. Vi måste liksom se den här personen. Det är tyvärr horribelt. Men det blev en intressant podd i alla fall. Och Daniel, om du ser detta, jag är himla tacksam att jag fick låna din utgåva. Men den är ful som stryk. Det vill jag vara tydlig med. Fråga nummer 7. Nu ska jag berätta om en bok, eller visa upp en bok som utspelar sig på vintern och har liksom lite mörka teman. Och då kom den här till mig, som jag tror kanske att jag svarat i någon annan julboktag som jag gjort för massa år sedan. Men ni får stå ut. Det är inte så många julböcker som passerar mig genom åren. Tjuvarnas stad av David Benioff. Det är andra världskriget. Det är Ryssland. Det är iskallt. Det är liksom krig. Och jag gillar egentligen inte krig. Men det här fokuserar väldigt, väldigt mycket på så här unga människor som tar sig igenom i väldigt, väldigt jobbig både fysisk miljö men också liksom hur hela kriget påverkar dem. Den var väldigt, väldigt bra.
Och har ju både mörka teman och vinter och snö. Så checkar alla boxarna. Sista frågan så ska jag då nämna en bok som känns som hemma att komma tillbaka till. Och det är liksom specifikt för liksom så här omläsningar. Och jag läser ju otroligt sällan om böcker. Men jag tänkte att jag tar en bok som jag så gärna vill läsa om. Och som skulle liksom kännas lite som att komma hem. Och det är Samlade verk av Lydia Sandgren. Som känns som att dels så beskriver hon liksom lite av mitt liv, eller det som i alla fall var mitt liv när jag gick på universitetet. Plus att hennes språk känns så liksom lätt men ändå liksom akademiskt. Det är den perfekta kombinationen där, tycker jag. Och det är en berättelse som inte är fruktansvärt jobbig att läsa. Det är liksom inte ett litet liv som gör att så här, det känns ju inte hemma att läsa ett litet liv, även om jag skulle vilja läsa om den. Men den här har ändå, det finns något mysigt med den, tycker jag. Liksom och puttrigt i karaktärerna, som i det här fallet, puttrigt brukar vara väldigt negativt när jag säger det, men i det här fallet så är det enbart positivt att man liksom fick följa deras liv på ett så här, bara trevligt sätt. Så det känns som hemma på något jävla sätt i alla fall. Ja, det var alla frågorna. Nu ska jag testa veckans öl igen och sen tar vi väl julafton, tycker jag. Ja, men det är en stout som kanske ligger lite för högt på sötman. Speciellt nu när den har kommit upp i temperatur lite så framhävs sötman ännu mer och torrheten har tagit ett steg tillbaka. Hade önskat mer bitterhet, mer bäska, mer kärvhet och rostade toner och sådär. Men det är väldigt goda smaker, det är bra munkänsla. Det är en bra öl, det är det. Det blir 4 bärs av 5 möjliga till Praline Christmas av Mad Laddery. Det var allt för veckans klipp. God jul på er, så ses vi ju på nyårsafton igen om ni har en stund över. Eller när ni nu har lust att titta. Men nästa klipp kommer ut på nyårsafton i alla fall. Ha det gott, vi ses. Skål!